När man har fångat några fiskar på flugan så blir den ju blöt och då sjunker torrflugan. Och då kan man använda sånt här, liksom ett pulver som man öppnar upp så här. Lägger man i flugan, stänger man locket och så skakar man. Då torkar man flugan och då är man redo för att fiska igen och flugan flyter på ytan. Så att, bra tips. Om man inte har sånt här pulver, då kan man till exempel blåsa på flugan eller torka den mot skjortan. För då blir den lite torrare och flyter bättre. Men det bästa är att ha sånt här pulver.